landets södra halva framförallt då en riktigt solig dag med temperaturer som främst i de östra delarna stiger upp mot 24, kanske 25 grader. Så blir det lite lägre temperaturer vid västkusten där vinden blåser på med västvinden. Men andra halvan inte riktigt lika soligt. Nej, där har vi mera moln längre norrut. Vi har ett splittrat regnområde som ska röra sig vidare österut under dagen. Och de här molnen som vi har i norr, de kommer till imorgon även ha tagit sig ner över landets södra delar. Så då blir det lite lägre temperaturer, mera moln då som sagt, lite lättare regnstänk. Och så spricker det upp lite grann i landets norra delar istället. Men temperaturen hamnar nog ändå någonstans runt 15 grader i norr. Så att, ingen sån här riktig sommarvärme trots solsken. Torsdagen? Torsdagen, då har vi sommarvärme på gång i söder igen. Ett högtryck förstärks, det blir soligt eller lättare molnighet. Temperaturer mellan 20 och 25 grader. Lite mer moln och lite ostadigare, blåsigt i fjällen. Men där solen visar sig i norr också upp runt i alla fall 20 grader. Mm. Och så det som då kanske alla vill veta nu då. Oh, det... Även om vi är av midsommar idag så är det ju på fredag vi firar. Då firar vi midsommar. Och det är väl den dagen på året som då vädret spelar väldigt stor roll för många. Jag tror det. Och som prognosen ser ut nu så är det ju sol- och högsommarvärme på många håll i landets södra halva. Lite lätta molnslöjor kan vi ha på himlen. Så är det då lite mera moln fortfarande och lite ostadigare i norr. Men där solen visar sig upp runt 20 grader. Ja, för de allra flesta riktigt fint får man ju säga. Jag menar... Ja. Som man har frusit på en del midsommar så får man vara ganska nöjd med det här. Absolut, ja. Det kommer ju bli en fin dag på många håll. Ja. Men som sagt, en del regn i norr och till kvällen så väntas det också in regnskurar över västra Götaland. Okej, okay, så där får man gardera då med ett partytält eller vad det nu kan vara. Där kan det vara bra att ta med sig antingen ett partytält att sitta under då eller, eller ett paraply till kvällen. Så ser prognosen ut för midsommar just nu. Ja, så får vi se. Ganska bra för de flesta. Har du en blick in i helgen också, eller? Ja, för sen ser det faktiskt ut som att den här värmen som vi har över landets södra delar under midsommarafton, under midsommarhelgen sen, lördag, söndag, sprider sig norrut över landet. Så även längre norrut så får vi ta del av lite skön sommarvärme här under midsommarhelgen. Det ser ut att bli en riktigt bra midsommar då, vädermässigt för de allra flesta i alla fall. Vi får fortsätta följa det här de närmaste dagarna med de där skurarna då, lite mer exakt var de hamnar. Det gör vi.